Man får vad man ger. Om det är till karma man ser. Och jag fick ju dig, yeah. Men du fick aldrig mig, yeah, yeah. Fast allt var bra. Fast du gav allt en vettig man vill ha. Det jag gör mot dig, yeah. Det kommer karma se till och vända mot mig. Ska jag nu sörja vad jag inte längre har? Eller var glad för att jag fick 200 dagar? För att jag fick 200 dagar. För att vi var nästan ett par. För att du är det enda jag har. Som jag inte ens håller kvar. Hos mig. Om man tar vad man får. Om man gräver där man står. Visst det funkar ett tag. Men det finns någon sorts lag. Att allt går igen. Att nu blir till sen. Och yang blir till yin. Och du blir aldrig mer. Ska jag nu sörja vad jag inte längre har? Eller var glad för att jag fick 200 dollar? För att jag fick 200 dollar. Förtjänar hur man mår. Bär ut mitt hjärta på bor. Det jag gör mot dig, yeah. Det kan bero på vad du har gjort förut mot någon annan än mig. Ska jag nu sörja vad jag inte längre har? Eller var glad för att jag fick 200 dollar?